Här är en ekvation som vi kallar en enkel andragradsekvation. Vi har x2, men vi har inget x med någonstans. Man kan flytta över då, sätta ett minustecken framför 5 upp till 2. Sen blir det plus minus roten nu här när man tar bort den tvåan. Bara komma ihåg. Sen har jag räknat ut här, jag klarade mig faktiskt utan miniräknare här. Och det blir ju plus minus 12 som är svaret, alltså två svar finns det till ekvationen. Det här skulle kunna vara en mer praktisk uppgift då, att man ska räkna ut en sida på en rätvinklig triangel. Och då använder man ju Pythagoras sats. Och då får man ju förkasta ett svar här, minus 12 kan det ju inte vara den här sidan, utan då är det bara den positiva roten som gäller.